Rasmus Sjöström, vi är mitt uppe i finalveckan här. Hur går uppladdningen? Den går bra. Den går som planerat, tänkte jag säga. Nej, men det, man går ju och försöker inte tänka på lördag, utan man försöker vara ta stund för stund, och vi tränar här nu, så man försöker hålla fokus för dag för dag och ja, snegla lite bort mot lördag. Vad minns du tillbaka från i måndags? Nej, men att vi gjorde en jättebra match, det är ju det man framförallt kommer ihåg, och sen känslan efteråt när man har vunnit, den känslan är ju rätt skön liksom. Samtidigt som jag tycker att vi liksom är glada och njuter av stunden, så känns det även som att vi har inte vunnit den, utan vi har ett jobb kvar att göra, och den känslan är jäkligt skön så här inför lördag. Ja, och det jobbet är på lördag mot Villa, 15:45, SM-final. Ja, hur går tankarna? Nej, men det är klart man ser fram emot det. Det kommer ju bli en speciell tillställning med att få spela den här ute. Liksom. Det är inget som man har räknat med liksom, när man började spela bandet, att man skulle få spela en SM-final på hemmaplan. Så det kommer klart det kommer vara speciellt så här inför lördag. Men samtidigt så när man väl är där och matchen ska spelas, så är det inget man kommer ha fokus på. Utan då är det fullt fokus på att göra en bra prestation. Och jag tror att om vi gör en riktigt bra match så kommer det bli en bra kväll. Du gör ditt första år som lagkapten. Kommer leda laget ut till final på hemmaplan, som du är inne på. Du led lite när jag ställer frågan, men hur kommer det bli? Nej, det är nog det jag kommer vara mest nervös över faktiskt. Nej, men det är väl... Ja, jag har inte riktigt tänkt på det än, mer än nu när du säger det. Men det är klart det kommer bli... det kommer bli speciellt, utan att säga allt för mycket och sådär. Men jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska säga. Det är klart det kommer bli speciellt på många sätt och vis. Det är hemmaplan och man är lagkapten för den klubben. Man börjar spela bandy när man var 6 år gammal och nu är man här. Liksom det, jag vet inte riktigt vad jag ska säga riktigt, men det kommer vara speciellt, tror jag, framförallt efterhand. Där och då kommer det vara fullt fokus på match, men det kommer vara en speciell stund efteråt, tror jag. Ja, Tobias Nyberg, vi är inne i finalveckan. Hur känns det för din del? Det känns jättebra. Sjukt kul att vara här nu, och det är det man har gått och väntat på länge sedan man skrev på, så att det ska bli sjukt kul. Ja, du kommer till VSK inför säsongen. Jag vet att du hade som mål att man ska ta sig till final, och där vill man vinna. Hur är det att vara i den finalen nu? Nej, det är jätteroligt såklart. Den här veckan är ju jätteskön på så sätt att man går och längtar till finalen. Men nu har vi ett jobb kvar, och det är att vinna. Om vi minns tillbaka lite till en måndags med dig också då, vad säger du om matchen, men kanske framförallt det som hände efteråt med supportrarna? Nej, vi gör en jättebra match, gör vi, och vinner ju rätt komfortabelt. Och det var grym stämning, och efter matchen så var det ju helt galet när vi firade med fansen, så man fick rysningar då, så det var kul. På lördag då, Villa Lidköping i SM-final, hur går tankarna på den? Ja, det är en tuff match såklart. De två bästa lagen som möts, så det kommer bli, jag tror det kommer bli en riktigt bra match, en bra bandymatch. Och ja, vi ska se till att göra vårt yttersta för att ta titeln. Hur känns det för din del då att din nya hemmaplan också är finalarena? Nej, det är ju jätteroligt. Det här man har hållit igång liksom hela säsongen, och få spela inför våra fans här på hemmaplan kommer bli sjukt häftigt. Karlsson, finalveckan rullar vidare här. Hur är känslan hos dig? Men den är god. Jag tycker vi har haft en bra träning idag. Vi har gjort mycket saker som vi behöver göra innan vi kommer till på lördag. Så där. Men det är lite andra saker än bara det vi ska göra på isen. Så det är ganska skönt att få det avklarat i början på veckan och koncentrera sig fullt ut på matchen. En final, det är ju bara en bandymatch, men det är också lite speciellt med en final. Hur gör man det liksom, i tankarna? Ja, men det är ju en speciell match. Så är det ju, och det är ju det som är det häftiga med den här, att det ska avgöras över 90 minuter, eller om det blir förlängning eller vad det blir. Så det är väl det som är liksom idrottshistoria liksom i Sverige, med att vi har en match. Så sen... Det kommer att vara ett jäkla tryck här ute, kommer det vara. Så det gäller ju att liksom hantera känslorna, och liksom att man är avslappnad och kan spela ut och vara sitt bästa jag. Liksom. Mm.
Och att finalen spelas här i Västerås i ABB Arena Syd, vad har du för tankar på det? Nej, men det är kul liksom, det är ju det är bra här liksom. Men stora arena, jag tror det kan bli bra kring arrangemang också liksom, så hela finalhelgen kommer ju säkert bli jättelyckat med allting som kommer vara runt omkring, och bra matcher kommer spelas också, så det jag tror det kommer vara bra dragningar på stan också. Mm. Tillbaka till er då, träningen idag. Du avslutar den med att samla laget i mittcirkeln. Varför gjorde du det? Ja, känna lite på varandra och sådär. Nej, men vi kom ihop lite. Det var sista träningen vi gjorde innan vi kom hit på lördag här. Vi ska träna i Uppsala på fredag. Så, men sista gången vi var här, bara få en god feeling och så, att nästa gång vi ses då är det lördag. Mm. Hur är känslan där inne i omklädningsrummet? Nej, men den är bra tycker jag. Alla ser laddade ut och liksom, vi har haft det här som delmål att komma till final, och nu ska vi ha en riktigt bra prestation att vinna på lördag. Tack så mycket. Tack.